Men du vet vad hon vill. Hon vill ju att man ska slicka henne, va? Hon är en kattunge som vill bli slickad. Men jag slickar inte, men jag stryker. Fast hon, det här är ju inte en pratande katt. Det finns ju katter som pratar sig inåt helvete. Det här är en tystloten katt. Men det är en rar katt där. Så att det är inte bara jag som liksom kliar henne, utan det är hon som gör olika markeringar. Ja. Ja. Så.